Då är det klart för start, lopp 2, Karlstad Uniteds lopp. Klart. Ett. Två. Kör. Galoppera gör tre. Pegall, fem. Lasagna Kapfner snabbast från början. Ett. Hobnob. Varann om täten galopp hade vi även för 11. Totte Vantor. Galopp längre ner, nu även för 8, Mal och Jobb. Det är några längders ledning för 1, Hobnob. En bit ner till 2, Hihaka, Sapa Harry. Där som tredje, 6, Turbo Spin. Som fjärde, 14, Shakira Key. Men upp till 500 meters passeringen, en solklar ledning för 1, Hobnob. Han har travat 500 meter på en 17,9. Bit ner fortsatt till 2 Hihaka, Sapa Harry. Liten lucka sedan till 6 Turbo Spin, 7 Swedish Cake. Där invändigt nu som fjärde nummer 14 Shakira Key. Bit ner som 2 i andra spår nummer 13 Ante. Tredje ytter för 9 Mintwood där som 4 i andra spår nummer 12 Helax Batman. Ledande 1 Hobnob upp till 1000 meters passeringen på kilometer, tiden är 18,9. Diskvalificerad häst nummer 5 Lasagna Katsner, Morgan Ivarsson. Har i sin rygg 7 Sweetest Cake. Tittar vi längre ner i fältet så avslutar 10 Majesty Gloria, 3 Pegall. Ett Hobnob för 7 Sweetest Cake. Några längder ner till tredje gästen, 2 Hihaka, Sapa Harry. En bit ner i andra, 9 Mintwood, 12 Helax Batman som i sin rygg har 11 Totte Vantore. Det är ett Hobnob som drar undan i täten. Har dryga längden till andra gästen, 7 Sweetest Cake. Så ser det ut här med ett drygt halvvarv till mål. Galopp hade vi för 13 Ante. Ett Hobnob för 7 Swedish Cake. En bit ner till utvändige 9 Mintwood. Där invändigt finns även 2 Jaka Sapa Harry. Det är fortsatt par längders ledning här med 300 meter till linjen för ett Hobnob. Som har drygat ut till 7 Swedish Cake. Klar ledning här vid upploppets början för ett Hobnob. En bit ner till de övriga. Fram som andra nu nummer 2 Hihaka, Sapa Harry. Men med klart grepp om delen nummer 1 Hobnob.